välkomna till Börslunch. Det är fredag den 10 mars år 2000. Vi har nära all time high på Nasdaq, så det är ett gott börshumör här idag. Vi har nu med oss Ellie Stahl von Birgersson, vd på CatDesign 2000, som har släppt sin rapport och nu pratar inför Sveriges 50 bästa internetanalytiker. Tjena Ellie, vad tycker du om rapporten? Tja Jeppe, ja, vi är sjukt nöjda med rapporten. Vi har fått flera testorders för våra internetdesignade kattkläder med annat än familj Hudiksvall. Och du, intäkterna de steg med hela 90% till 2000 kronor. Men samtidigt så har ni en burn rate på fantastiska 800 miljoner i första kvartalet. Ja, vi satsar på framtiden. Vänta, nu buffrar det lite där. Hej Ellie, tack för senast. Det finns ju 1 miljon katter i Sverige ungefär, men 80% saknar internet. Hur löser ni det? I Sverige, ja. Men vårt mål är att rulla ut detta i hela Europa. Nästa år tätt följt av USA och Asien. Och då tror jag dina analytiker kommer fram till en helt annan siffra. Tack Ellie, det här känns fantastiskt. Vad tycker ni? Alltså, Ellie, hon är 19 år, hon kommer direkt från gymnasiet. Hon har själv en katt, hon kan tugget. Precis rätt profil. Hon har erfarenheten, hon har ungdomen. Det här är ju klockrent. Mer eyeballs bara, det är det vi behöver nu. Absolut. Katt.se.com. Jätteviktigt. Frågan är bara om 800 miljoner är tillräckligt. Och det är lite högt värderat på price per employee, så de behöver rekrytera mer nu. Så därför är det bra att det kommer ett stort optionsprogram nu. Jag tror stenhårt på det här med kattkläder, för att det kommer passa perfekt i cyberspace, eller det gör ju det. Man ska till exempel undvika saker som Amazon, böcker och cyberspace funkar inte. Tunga saker. Tilt error. Oh shit. Ja, nu går kursen också. Schysst också att de backade in i Rottneros gamla börsplats, så man kunde lägga ner det där jävla pappersbruket.